market. Och så bara ler och kommer resten så igen. Nu samlas damerna runt på grafen. Nu börjar kampen. Här under 40 år, som lyckas till ett tid, det kända kundsidan som hade berättat nu. Här talar de som kan och de som inte kan. Och alla som låtsas ut i kundarna. Rumpjournalisterna! Rumpjournalisterna har plockat artisterna, fast karriären inte går så bra. De sänder sig inte med sån opinionsfrihet och sänder vad som helst för att höra det. Man känner ut till barn, man känner ut till mor. Man ser ut till själ, man känner ut till tor. Och har man ingenting som kan sälja bra, ja, då drar vi till ett skvaller och betal. Och runt i syngorna sitter de dödliga och ser på bilderna av alla stjärnorna. En del har mitt sitt jobb, en del har mitt sitt jobb. En del kan inte längre få en fråga. Men var det faktiskt inte så att man har sitt jobb? Det går inte, det är inte bra, det är inte mer. Det är värt.